nej, Sanna, idag så ska jag göra något jätte exalterande. Ni vet att jag älskar Harry Potter. Okej. Ni vet ju att jag älskar Harry Potter. What is going on? Ni vet ju att jag älskar Harry Potter. I'm such a huge fan. Och jag har hittat massa olika så här Harry Potter quiz på nätet. Då tänkte jag att vi kan göra det här tillsammans. Eller att jag gör quizet när ni ser på. Ja, det ska bli kul. Är ni redo? Jag är fett redo. Okej, jag tycker att vi börjar med vilken tjej Harry Potter karaktär är du? Okej. Vilken är din favoritfärg? Alla färger, eller röd, eller blå, eller purple, alltså lila, eller orange, rosa, eller grön. Jag säger nog röd. Om du gick på Hogwarts, vilket såhär, ämne skulle vara din favorit? Divination, Defense Against Dark Arts, Transfiguration, hur säger man det där? Charms, Herbology, eller Artimancy. Defense Against Dark Arts. Skulle jag ta. Vad är din största rädsla? Att misslyckas, att tappa kontrollen, att vara isolerad, liksom isolation. Det vardagliga eller loved ones in peril. Jag vet inte vad det betyder. Men jag säger väl... Ja, du. Loss of control kanske. Jag vet inte, 17 alltså. No idea. Vilken är din favoritplats att vara på? Var som helst. Så länge jag är med mina kära. Eller min kära. Hemma. Skolan slash jobb. Biblioteket. Ute. Eller på stranden. Hemma. Vilken doft är mest appealing till dig? Alltså vilken doft gillar du typ såhär? Tall. Fräscht gräs, sockerpeppar, regn, kakor i ugnen. Jag säger cookies in the oven. What trait do you value in a partner? Alltså vad tycker man typ mest om? Eller vad såhär är viktigt med en partner typ? Affection, moral values, kindness, intelligence, loyalty, bravery, spontan, alltså spontan. Lojal kanske. Jag säger lojal. Vilken är din favorit webbsida? YouTube, Twitter, Tumblr, Facebook, BuzzFeed, Pinterest eller Goodreads? YouTube. Duh! Describe yourself in one word. Alltså beskriv dig själv i ett ord. Modig, snäll, unik, intellektuell. Jag vet inte. Förstå, att man är man, att man är förstående tror jag. Känslosam, eller såhär att man är stark, hard, strong. Jag skulle väl säga att jag är unik. Alla är unika så jag tar unik. Nej, du skojar! Nej, det kan inte stämma! Det har gått något fel! Och kärnan är skäms om mitt liv. Alltså kolla, kärnan. Den personen jag hatar ett starkt ord. Men alltså den personen jag verkligen ogillar mest i hela Harry Potter. Jag hatar Umbridge. Jag blir så arg när jag kollar på filmerna. Eller när jag sitter och läser. Alltså jag bara kokar för jag tycker hon är så jobbig. Och så självklart så ska jag vara Umbridge. Vad är det som händer? Och då står det så här. You're very ambitious and will do whatever it takes to get what you want. Not afraid to take command of a situation. You will persevere through adversity until you accomplish your goals. You're very loyal to causes you believe in and have an incredible work ethic. You thrive, say what's wrong, in situations where you have complete control of a situation. Well, sorry. For the great good, I want to do what must be done. Det har gått något fel. Kära någon. Alltså det här går inte. Nu vi tar ett nytt quiz. Det här är ju pinsamt. Nytt quiz. Would you survive the Triwizard Tournament? We shall see. Okej. Väldigt favorit Hogwarts elevhem. Gryffindor. Ching. Vem är din Hogwarts crush? Då finns det Harry, Draco, Cedric, Cho, Hermione, Pansy, Tonks, Luna.
Jag får väl nästan typ ta Harry. Nej, jo. Nej, jag tar Cedric. Hur är det liksom du förbereder dig? Jag studerar tidigare så här tournaments. Gör en detaljerad plan. Tränar med kompisar. Eller ger mig själv ett pep-talk. Jag skulle nog practice with friends, tror jag. Vilket är din favorit så här spell? Freezing charm, disarming charm, killing curse, fire making charm. Disarming skulle jag ta. Alltså vem är din typ förebild? Eller who do you admire the most? Alltså vem ser man upp till? Dumbledore, Snape, Voldemort eller Lupin? Alltså Snape är min favorit. Det är ju. Men jag kan inte säga att jag ser upp till honom. För han gör, alltså det är så himla, jag kan prata i evigheter om Snape. Men jag får säga Lupin, helt enkelt. Han kan jag se upp till, men jag tycker ändå att Snape är den bästa karaktären. Ni bara, va? Det där förstår vi inte. Välj ditt favorit så här magiska varelse. Enhörning, Phoenix, Hippogriff eller Flubberworm. Vad sjutton är det? Jag säger Phoenix. Oh. Oh. Jaha, säger du det, va? Sorry. You didn't make it. Nej, det hade jag inte förväntat mig heller. Jag tror inte att jag skulle ha klarat en Triwizard Tournament. Då tror jag för mycket om mig själv. Då vet jag det. Jag kommer inte lägga mitt namn i den där the cup. Det går vidare. Vilket jobb skulle du ha i Harry Potter världen? Vilken är din favoritaffär i The Diagon Alley? Aeolope's Owl Emporium? Weasley's Wizard Weezes? Det där är jobbigt att säga. Florian Fortescue's Ice Cream Parlor? Det är glass. Florish... Alltså jag är så dålig på att uttala. Flourish and Blots. The Leaky Cauldron. Madame Malkins. Ollivander's Wand Shop. Quality Quidditch Supplies. Eller Gringotts Wizard Bank. Jag skulle nog säga... Läckande kittan. Inte vet jag varför, men... Vilket Hogwarts elevhem skulle The Sorting Hat, sorteringshatten, placera in dig i? På Pottermore så är jag Gryffindor. Så jag är Gryffindor. Mm. Hur skulle din patronus se ut? En svan, en get, en fenix, en utter, en stag, en katt, en doe? Eller en Jack Russell Terrier? Eller en annan? Det står other. Katt. Vilket ord skulle dina vänner beskriva dig med? Modig, blyg, lojal, såhär friendly, intelligent, unik, caring, alltså man bryr sig, ambitiös, eller typ såhär sportig. Skulle väl säga lojal. Välj en karaktär att ta med till Jewel Ball. Harry Potter, Ron Weasley, Hermione Granger, Draco Malfoy, Luna Lovegood, Neville Longbottom, Fred Weasley, George Weasley, Ginny Weasley. Jag skulle säga Harry Potter. Vilken dessert skulle du mest vilja ha typ? En chokladgroda, Bertie Bott's Everfried Beans, Cauldron Cake, Treacle Tart, Fizzing Whispies, Pumpkin Pasties, Cockroach Clusters, Blood Flavored Lollipop, Acid Pops. Alltså jag kan inte alltid ha på svenska, men jag skulle säga chokladgroda för de är jättegoda, jag äter den. Vilket skulle vara ett favoritämne? Då finns det Defense Against the Dark Arts, Herbology, Astronomy, Muggle Studies, Ancient Runes, Transfiguration, Care of Magical Creatures, Charms och eller Divination. Jag skulle ta Defense Against Dark Arts. Vad skulle du ha blivit skickad till kvarsittning av? Att jag sover under lektionen, att jag smyger ner till köket, att jag mimade en lärare, att jag vandrar omkring i korridorerna när man har så här utegångsförbud. Försöker att ta mig in i liksom i killarnas sovsal. Spiking my goblet with fire whiskies. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Att jag bråkar efter en quidditch match. Att jag svimmar i den svarta laken. Eller att jag praktiserar formler, så här trollformler på Mrs. Norris. Jag skulle väl säga typ
typ somna i så fall på lektion. Vad skulle du önska dig som din Hogwarts graduation present? Alltså typ när man har gått ut typ så här. En resa till Rumänien, en säck med galjoner, en Firebolt Supreme, en självskrivande quill, fjärde penna, Felix Felicis, en flygande bil, en huself, house elf, en familjeklinod eller massa så här chokladgrodor. Jag ska ta Felix Felicis tror jag. Välj ett hus att så här raise your family in. Shell Cottage, The Burrow, Malfoy Manor, Privet Drive 4, Matilda Bagshot's House, Potter's Cottage, Perkins Tent, Hagrid's Hut, eller 12th Grimwald 12th Place. Jag skulle väl säga, The Burrow. Oh, vad kul! You got Aurore. Säger man så, Aurore. It's a dangerous job, but someone has to do it. Luckily, you're extremely brave and you think quickly on your feet. No 2 days are ever the same, but you thrive in such a spontaneous environment. Nej, men nu tycker jag att vi rundar av för den här gången. Vad hände? Jag hatar Umbridge. Jag är inte så elak som henne. Jag är en snäll flicka. Jag är ju inte henne, tack och lov. Jag är ju mig själv, Lisa. Men ja, gilla den här videon ifall ni vill att jag ska göra fler sådana här videos. Det är jätteroligt att göra quiz. Men ja, jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå! We know just where you come from. We keep